Men vad tog Jerry iväg? Va? Men han var ju precis bakom oss! Jerry! Jerry! Han är borta. Ja, han klarar sig. Ja. Gillar aldrig han. Det är sant. Ja. Men... det här ser inte direkt ut som ett övernattat hotell. Det ser fucked up. Ja, det är så stor. Det är så stor. Vad säger du? Jo, det är fucked up. Jag checkar det då. Jaha, det här var inte mycket till hemska hotell. Herregud. Come on, Master, we're right here! Come get us! Vilken jävla monster! Hallå, det här är patrull 107, Nicole Smith. Jag behöver förstärkning. Precis, ja. Okej, ses snart. Du kallade på försäkring, Nicole Smith. Ja, stämmer. Vad är det som pågår här egentligen? Lugnt. Jag kallar på försäkring för att jag har hört rykten gå ända sedan jag gick på det här gymnasiet att det är en seriemördare så jag förstår som aldrig blivit tagen som bor här inne. Och nu har jag bevittnat för ungdomar gå in där och känner att jag klarar inte det här. Okej. Okay. Det låter ju troligt. Ja. Okej, okay, jag tror inte vi har lärt känna varandra. Louis, Nicole, Nile, Nicole, som jag har förstått det. Ja. Stämmer, hej. Okay. Så att det ska alltså vara en mördare i den här byggnaden? Ja, om jag har fått allting rätt så ja. Men jag har inte hört någonting om det här
Jag borde ha hört någonting, eller hur? Inte jag heller. Jag har varit så här i flera år, jag lovar er. Jag är fast besluten, jag ska ta den här mördaren. Snäls blod och väldigt gott. Ska du allt veta? Vad tog han vägen? Va? Va? Vad? Vad? Han lärde. Va? Han som skrek. Det kan du inte säga. Kom igen.
Jag måste komma in i min karaktär. Jag måste komma in i min karaktär. Härifrån. Åh, säg... Det kan jag, är ganska bra på det. Det här var roligt. Vad ska jag göra? Efter det här så är det där sidan jag och... Okej, jag filmar nu. Okej. Okej. Du kallade på förstärkning.